Jag forskar i juridik. Mitt fält är den så kallade privaträtten. Och då i synnerhet avtalsrätten. Den passar mig, som gärna undersöker frågor som är relevanta för näringslivet. Jag lockas kanske inte i första hand av sånt som vad är tillåtet och vad är otillåtet. Vem vinner och vem förlorar? Jag är mer intresserad av att försöka hitta balanserade lösningar. Jag har till exempel funderat på hur man får långvariga samarbeten att fungera. Avtalsrätten är förresten ett lite speciellt rättsområde. Inom nordisk avtalsrätt finns förstås lagstiftning, men den klara utgångspunkten är avtalsfrihet. Det betyder att lagstiftningen ofta har en sekundär betydelse. Parternas avtal är viktigast. Undantagen är situationer där den ena avtalsparten är svagare. Till exempel konsumenter skyddas via tvingande lagstiftning. Sån lagstiftning kan man inte avtala bort. Inom nordisk avtalsrätt fokuserar man på att balansera olika partsintressen. Och här finns någonting som kallas allmänna avtalsrättsliga principer. De är rättskällor. De gäller fast de inte hittas i någon lag. Fast de är öppna och oklara och därmed tolkningsbara. För mig som forskare är det jätteintressant. Jag analyserar i min doktorsavhandling betydelsen av en allmän rättsprincip, nämligen lojalitetsprincipen. Det gjorde jag inom ramen för licensavtal. Licensavtal används i affärsvärlden för att utnyttja immaterialrättigheter, alltså upphovsrätt, patent och varumärken. Min syn på licensavtal var ganska ny. Jag ansåg att de oftast är samarbetsavtal. Det medför att lojaliteten mellan parterna har betydelse. Det kan innebära att du ska informera din avtalspart om viktiga frågor, att du ska hålla tyst om hemlig information, att du inte ska konkurrera med din avtalspart eller att du ska gå med på att omförhandla ett avtal som inte mera fungerar. I den traditionella nordiska doktrinen betonades andra saker. Licensavtal skulle i första hand fördela risker mellan parterna. Ett sådant avtal måste vara noggrant formulerat. Gärna långt och uttömmande. Det ska också tolkas strikt enligt sin ordalydelse. Man kan säga att jag lyfter licensavtalen från den traditionella avtalsrätten in i den moderna. Inom modern avtalsrätt är avtalet mer en process. Grunden är ett fungerande samarbete mellan parter som behöver varandra. Ett avtal måste vara tillräckligt flexibelt för att fungera. Det kan vara ganska kortfattat. Det kan till och med innehålla luckor. Sånt är möjligt för att tillit finns mellan parterna. Och för att lojalitet och skälighet är värden av betydelse. Jag har också forskat en hel del i franchising. Du vet, Arnolds, Laatutaku och såna. Livet som franchisetagare kan vara ganska enkelt på vissa sätt. Man får ju rätten att använda den affärsmodell som franchisegivaren har utvecklat. Alltså till exempel receptet på hur man tillverkar goda munkar. Man får också hjälp och stöd hela tiden av franchisegivaren. Men franchising kan vara en ganska obalanserad avtalstyp. Ibland är franchisetagaren ungefär lika svag som en arbetstagare. Och arbetstagare får skydd via tvingande lagstiftning. I många länder finns också lagstiftning till skydd för franchisetagare, men inte i Finland. Jag har i min forskning ställt frågan om sån lagstiftning borde finnas hos oss. Jag har också funderat på om franchiseavtal jämkas allt för sällan. Jämkning betyder att ett avtal balanseras upp i domstol på basis av skälighetsprincipen. Just den allmänna rättsprincipen hittas faktiskt i lagen, men inte den särskilt tydlig för det. Jag har också forskat i upplysningspliktens betydelse för samarbete inom franchising. Det gjorde jag via djupintervjuer med några franchisegivare och franchisetagare. Och min slutsats i ett nötskal var följande. En franchisegivare ska se till att ge mycket information till en franchisetagare. Och det redan före avtal ingås. Då kommer samarbete att löpa smidigare. Jag vill avsluta med någonting lite annat.
något som rör privaträtten ur ett lite större perspektiv. I ett pågående forskningsprojekt lyfter vi fram idén om att privaträtten kunde göra mer än idag. Vi vill ge dygdetiken en mer självklar plats i juridiska resonemang. Vi är inte först i världen med idén att koppla samman rättsnormer med dygdetik. Hittills är det ändå mest amerikansk rätt som har analyserats ur en sån synvinkel. För nordiska förhållanden är det fråga om en modern, ny infallsvinkel. Juridiken fokuserar ju ofta på konflikter. Dygdetiken handlar istället om hur man får människor att blomstra. Och det är ju intressant. Vi ställer i vår forskning frågor som: kan juridiken göra annat än dra upp gränsen mellan det tillåtna och det otillåtna? Kan juridiken till och med dra upp riktlinjer för vad som är ett önskvärt beteende? I den bästa av världar skulle lagstiftningen närmast skapa incentiv för ett positivt beteende. Som forskare har jag därmed gjort en resa från lojalitet och samarbete mot etik och dygder.